Ja, god afton och hjärtligt välkomna till Tekniskt magasins 27:e årgång. Vi har tagit oss en bra bit bort, ni ser här. Inte i kanten av den blåa Atlanten, men väl det stilla havet. Och man har, när det gäller teknik och handel, sagt så här att det börjar ju en gång i Medelhavet med Rom, med Grekland och Egypten. Och sen förflyttades tyngdpunkten i världen till Atlanten med Europa och det nyupptäckta Amerika. Och nu har någonting nytt inträffat. Man har skapat begreppet The Pacific Rim i USA. Den Atlantstilla havskustcirkeln, det julringen kan man säga, på vars ena sida Kalifornien ligger och på vars andra sida ligger Japan, i bakgrunden Kina, Korea, Filippinerna och de andra städerna och länderna. Och det är där borta som det är intressant, den stora teknologiska utvecklingen sker. Men Kalifornien är en stor tyngdpunkt och det är dit vi ska förflytta oss nu. Vi ska ta de 70 milen upp här från Los Angeles, upp på väg 101 norrut till The Bay Area. Det är något särskilt med San Francisco och havsgapet och det 2 kilometer långa brospannet över Golden Gate. Vilken fantastisk hamn i det annars så hamnlösa Kalifornien, med det stora insjöhavet innanför, The Bay Area som man säger, med Oakland på andra sidan och det dynamiska, pulserande livet i de snabbt växande Berkeley, Sausalito, Richmond, Alameda, San Mateo, Palo Alto och Menlo Park. Och San Francisco, byggd på 40 stycken branta berg och kullar, har världens brantaste gator. En gång var stan en skimrande syn i guld och vitt. Idag sticker skyskraporna upp som jättesvampar bland husgjutren. Välkomna till USA och till Kalifornien. Jag står här vid den mest symboliska infarten till Kalifornien, vid Golden Gate-bron. Det väldiga spannet här som är infarten ifrån Stilla havet in mot San Francisco, som ni ser utbreder sig med sin skyskrape horisont utöver havet och utöver den stora inlandsbukt som ligger här. En fantastisk naturlig hamn som ju ni vet redan på 1800-talets mitt kom hundratals fullriggare att samlas här i jakt på guld. Det som blev den stora katalysatorn till Kaliforniens rikedomar. Guldet som hittades på 1850-talet blev en av startsignalerna. Och sen utvecklades jordbruket i detta fantastiska klimat. Och sen så kom den höga teknologin. Och söder här om Kalifornien, längs den stora jordbävningssprickan Sankt Andreas Fault, så ligger ett av världens mest teknologiska platser, så kända Kiseldalen, Silicon Valley. Och lite av vad man sysslar med där och vad Kalifornien står för när det gäller teknologi, det ska vi i Tekniskt magasin försöka redovisa nu i de 6 program som följer. Det här är en strategisk plats, inte bara för världsekonomin utan för USA:s försvar också. Det kan tänkas att vi har ett litet surrande ljud här i bakgrunden vid vår inspelning. Men det beror på de radarstationer som finns och de militära anläggningar som är lite längre in i bukten här. Golden Gate, Kalifornien, rikedom. Ett dagdrivarliv tror en del när man ligger på plagen och solar sig för det mesta och dricker kalifornisk champagne kanske. Men det är nog inte riktigt sanningen. Och den som vet mera om detta och hur det förhåller sig, det är den tekniska attachén på svenska generalkonsulatet i Los Angeles, Per-Henrik Wendelstam. Hej Per-Henrik. Hej. Ska vi säga att Kalifornien ska vara USA:s räddning? Den som ska föra, den staten som ska föra USA till vidare teknologiska framgångar? Ja, det ligger mycket där faktiskt. Vi har ju haft i mellersta USA och på ostkusten någonting som kallas den så kallade rostskålen. Många av de här gamla skorstensindustrierna som har fått stora problem nu för tiden.
Och man märker att industrin mer och mer flyttar sig söderut ner mot The Sunbelt och västerut mot Kalifornien också. Så att Florida, Texas, Arizona och framförallt Kalifornien är nog de stater som kommer att ha mest betydelse vad gäller såväl teknologi som ekonomi som kanske också så småningom kultur här på västkusten i Kalifornien. Den största invandrarstaden är Los Angeles numera. Ja, det är den. Den är en mycket stor blandning av olika folkgrupper där. Och så denna enorma Silicon Valley som ju har blivit nästan ett romantiskt begrepp hemma i Sverige. Där kan man åstadkomma det omöjliga. Ja, det har ju vuxit upp här efter andra världskriget. En helt ny typ av industri i och med elektronikens framsteg. Och det var ju transistorn 1947 som så att säga är grogrunden till den här industrin. Som sen har med hjälp av det som kallas för venture capital, eller riskkapital. Och entreprenörskap fått hela Silicon Valley som alltså ligger ungefär en timmars bilresa söder härifrån. Att blomma upp och... Antalet elektronikföretag för närvarande lär vara över 1000 stycken där nere. Men det är snabba kast, snabb dynamisk utveckling. Det är många som gör konkurs och många som föds. Ja, det ligger i sakens natur här att man måste kämpa för att överleva. De som är duktiga, de klarar sig mycket bra. Men det finns också utslagning här givetvis. Det har vi sett exempel på här sista tiden. Flera ganska så kända företag som har gått i konkurs. Men man kan väl säga skillnaden då mellan Sverige och Kalifornien den att om en svensk industriman går i konkurs då är egentligen livet slut. Men här är det bara att bygga vidare på de erfarenheterna och starta något nytt, va? Ja, man kan till och med säga att det kan betraktas som en fördel. Man har ju förväntats lära sig någonting av sina misstag också så att bättre lycka nästa gång. Ingen skamfläck i alla fall över namnet. Absolut inte, absolut inte. Ja, vi kämpar med vinden här idag. Det är ett ganska fantastiskt väder här just vid Golden Gate Bro. Ena ögonblicket så skiner solen, det är underbart varmt. När vi gjorde de här inspelningarna i oktober förra året så ja, vi hade väl ett par veckor där det var närmare än 30 grader varmt. Och det var väl nästan ett subtropiskt klimat. Idag är det mera svenskt. Det är nästan som att stå på en kobbe ute i Göteborgs skärgård. Med sådär en 15-16 grader och en frisk vind som blåser in här. En frisk vind som ger friska impulser att ta itu med Kalifornien. San Francisco håller på att förvandlas till en air-conditioned nightmare som Henry Miller uttryckte sig. Skyskrapebyggandet var i full gång när vi besökte staden i oktober. Men man får skynda sig för skyskraporna får inte bli fler. Stadsplanerarna har lagt fram en utredning på 145 sidor där nya byggnader bara ska få bli hälften så höga som de som byggs idag. Cityområdet kring Market Street här nedanför är egentligen en ynka liten plätt. Bara 5 kvadratkilometer i en stad som annars täcker en yta av 120 kvadratkilometer. Egentligen är San Francisco inte någon riktigt stor stad. Den har inte någon stor folkmängd, ungefär så stor som Stockholm och bara på 13:e plats bland de amerikanska storstäderna. Men när det gäller banker, pengar och ekonomi, då är San Francisco en viktig punkt i världen. För i USA ska det löna sig att arbeta, to strike it rich som man säger. Att få sitt på det torra, att slippa det dagliga slitet och som Per-Henrik Wendelstam sa, man får lov att misslyckas någon gång. Höghusen är till exempel försäkringsbolagen Transamerikas kyrkspire liknande skyskrapa som dyker upp här på bilden är klara och tydliga bevis om den verkliga framgången. Men vi ska bege oss till Kaliforniens huvudstad Sacramento. Vid Coloma, vid Sutter's Mill, finns ett vattenkraftdrivet sågverk och här startade Kaliforniens guldrush. Och som har gett Kalifornien dess smeknamn, California the Golden State. Här är allt guld, guld. Och en gammal guldgrävare som dröjt sig kvar har guld i det här glasröret som ni strax ska få se. Guld för 6000 dollar, hämtat från American River alldeles intill här. Nej, guldet är inte slut i Kalifornien. Bara några mil härifrån så vaskar amerikanska staten med framgång och med stora maskiner. Colomas polischef berättar om det första magiska fyndet. Well, Kirby, what was the day they struck gold here? Well, they found a piece of gold in January of 1848.
Gold was known to occur in California prior to that, but it was in placer deposits, like in the LA area, San Diego area. It was fine. It was not in nuggets where you could, quote, pick it off the ground. And it was found by a mistake, an engineering mistake to some degree. Marshall had made the tail race for this undershot wheel here, so the water comes under it to turn it. So you had a ditch going down the stream. Well, the lower end wasn't deep enough. So they had a little cofferdam they put in every day when they went to work on their ditch. But at night, they would pull the boards out and let the water flow through. Well, at the lower end, they had hit kind of some hard rock. And in blasting and tearing it out, they made a jagged bottom. Well, one morning, he came in, dropped his boards in to see if water was still impounding there. And water was, they had to go a little deeper yet, but in going through this tail race, thinking about how much deeper he had to put it, he saw this little shiny thing down there. So that was the beginning of it. And he came up with it and looked at it and said, bid on it, of all things, you know, gold's soft, bite on it, you see if it's gold. And it looked and felt, and so he went over to the guys that are starting work and says, hey, fellas, I think I found some gold. They looked at it and said, yeah, maybe you did. And they went to work. Yeah. Man har rekonstruerat den gamla sågen som revs ner av de horder av lycksökare som strömmade in från hela världen. Mormoner, chilenare från Sydamerika, kineser. En del hittade guld, andra blev bankrutta. Schweizaren John Sutter som bara skulle såga timmer kom bort i röran. Hans verkmästare James Marshall, som var den som hittade första guldet, blev inte heller rik utan dog som en försupen smed 1885. Men guldet gav Kalifornien någon slags förtrollning. Folk borta i de östra staterna av USA trodde att Kalifornien var paradiset. Och många fick ju rätt. So gold was a sort of catalyst. It was the catalyst, yes. To getting people here and then turn into agriculture. Yeah. Well, yes. You look at who made money out of the gold. Did the miners make the money? I don't think so. Not really. Now, tell me about gold today. Is this all dried up, or is there still gold in the mountains of California? There's gold in the mountain California. There's gold right here. It, of course, gets washed in from mountain streams. Last winter, we had a good heavy winter storm, and some of the people on their weekends made up a little glass tube, took a plastic pipe, put a piece of glass on the bottom, and would go along to these little waterfalls and these streams that are normally not active. And as part of their game, they only picked up gold that they could see and pick up with their fingers. And they surprisingly got nuggets, vials of nuggets. Oh, how wonderful. So, vials, you know, one or two is what we've seen. Well, let's not start a new gold rush. 1848, innan guldet upptäcktes, hade Kalifornien omkring 14 000 invånare. Efter guldet så steg siffran snabbt till 80 000. Den verkliga ruschen kom året efter upptäckten 1849. Och det engelska uttrycket The 49ers har också blivit namnet på San Franciscos amerikanska fotbollslag. The 49ers som stormar fram och mejar ner allt motstånd. Om man ännu en gång vill uppleva stämningen under den fantastiska guldruschen ska man fara till Sacramento. Där man har bevarat några kvarter av de gamla guldgrävarkvarteren med saloner, tvivelaktiga hotell och spritbutiker. Speciellt festlig är tidtabellen för diligensen som körde runt omkring guldgrävarbyarna. Platser som Poker, Bar Flat, Whiskey Town, Hell Town, God's Country eller Lögnarens Lya, The Liar's Flat. Men ur Sutters Mill och guldruschen utvecklades det moderna Kalifornien. Sacramento låg uppe bland de kaliforniska bergen. Men Kalifornien hade andra lockelser också. Fortsätter man västerut mot Stilla havet så utvecklades där en speciellt lösläppt kalifornisk livsstil. Och i spåren följde Kerouacs beatniks, Flower Power Kids, psykedeliska droger och helvetets änglar, de vilda motorcykelgängen uppifrån Oakland. Men långt dessförinnan hade filmens Hollywood tagit över mycket av strandkanten i Stilla havet. Utanför Los Angeles i Malibu bosatte sig de rikaste. Husbyggandet fortsatte ner mot Santa Monica, mot Marina del Rey och vidare genom Los Angeles mot Redondo, San Pedro och så småningom ner mot San Diego. Men inte bara beacher och havsvågor. Kalifornien består också av vägar, tusentals kilometer sådana.
Och polisen, California Highway Patrol, har helt kontroll över trafiken. Med halva Kaliforniens befolkning i Los Angeles-området och med 1,3 bilar per invånare, alltså närmare 16 miljoner bilar, har man måste bygga vägar som kan svälja trafiken i en stad där det inte finns några tunnelbanor, där det knappt ens finns trottoarer eller några cykelbanor. Och här är världens maffigaste trafikkorsning i Los Angeles med 140 filer som möts och slingrar i varandra som blodådror i någon väldig levande maskin. Statusjakten tar sig många egendomliga uttryck på vägarna. I trafiken är det godkänt i år att köra skandinaviskt eller någon japansk sportbil i 230 km-klassen, trots att man ingenstans får köra fortare än 88 km i timmen. Två eller tre bilar i garaget är inte så mycket. Nej, tungviktsmästaren Larry Holmes har 18 bilar i sitt garage. Men ska man upp så ska man upp med flygplan. Det är den verkliga statusprylen. Och på vår flygning över Palo Alto så prickar vi in tornet i Stanford, strax söder om San Francisco. Det berömda universitetet där det kostar 63 000 kronor i terminsavgift per år. Stanford, som öppnades 1891, har blivit symbolen för high technology, kunnighet, prestige. Och det store man, rektor Fred Termin, som dog förra året, hade en förunderlig förmåga att sammansmälta akademiska kunskaper med en känsla för industriell utveckling och ekonomisk finansiering. Fred Termans två favoritstudenter, Bill Hewlett och David Packard, hörde till de grundare av det området som vi nu flyger över, Kiseldalen, den berömda Silicon Valley. Och här ligger de världsberömda företagen. Ampex med en omsättning av nästan 4 miljarder kronor. National Semiconductors med 8 miljarder. Intel lika mycket. Här jobbade en gång Lee DeForest som uppfann radioröret. Bröderna Lockheed som byggde upp en av världens största flygindustrier. Charles Lytton, bröderna Varian som med sin uppfinning av klystronen räddade England undan Görings bombflottor genom uppfinningen av mikrovågsradarn. William Shockley som tillsammans med Bardeen och Brattain fick Nobelpriset för transistorn. Här ligger elektronikgiganterna inbäddade i grönska och konstbevattnade gräsplaner bland blommor och planteringar, diskreta och tillbakadragna. Till och med gatorna har fått namn efter hanteringen. Halvledarvägen, Semiconductor Drive till exempel, finns här. Redan 1952 etablerade sig IBM i San Jose, den sydligaste änden av Silicon Valley. Och Hewlett Packard, som började med en tongenerator som tillverkade sitt garage, finns också alldeles i början av Silicon Valley. Men trots all effektivitet har man ändå tid att kosta på sig en vänlig hälsning till varje besökare som lämnar fabriksområdet. Men som man säger, teknik utan ekonomi är galenskap. Pengarna ska sätta fart på hjulen, särskilt i företagens första stapplande år, och de är oerhört viktiga. Bankerna har därför något av en nyckelroll. Och Bank of America, världens största privatbank, startad av en italienare, Amadeo Giannini, öppnade 1902. Idag med tillgångar på mer än 210 miljarder kronor och med 1200 avdelningskontor bara i Kalifornien. Här på 12:e våningen slår pulsarna som hetast. Ja, antingen man är alldeles nystartad i Silicon Valley eller en stort jätteföretag i miljardklassen, så är det ändå här uppe som de slutgiltiga avgörandena tas när det gäller finansieringen av de tekniska uppfinningarna på de stora amerikanska bankerna. Och det här är arbitrageavdelningen på Bank of America på 10:e våningen uppe just i det centrala San Francisco. Här har man med hjälp av datorer och med hjälp av satelliter omedelbar kontakt. Här handlas det och köps just för ett ögonblick. Sen köpte man 15 miljoner yen, sålde ett par hundra miljoner tyska mark. Och omsättningen här, denna fantastiska avdelningen, det rör sig om triljoner dollar per år. Det är alltså en otroliga mått överhuvudtaget som man har att göra med. Det här, som sagt, som alla trådarna sammanstrålar i den amerikanska ekonomin. Fortfarande är New York bankvärldens absoluta centrum, men Kalifornien kommer som en god tvåa. Fem av USA:s största banker finns i Kalifornien. En av toppmännen vid Bank of America sa vid tillfälle: "Jag tror att den ekonomiska utvecklingen i USA kommer att gå fram på skilda spår. Den amerikanska västkusten med Kalifornien kommer att accelerera ifrån det övriga Amerika."
Låt oss fara vidare upp i skyskrapan, upp till den helgade direktionsvåningen, 49 trappor upp. Ja, man frågar sig vad det egentligen är för faktorer som spelar in. Hur det kommer sig att Kalifornien har fått en sån här viktig roll i det teknologiska kriget med inte minst Japan och de andra länderna som kommer och vill göra äran stridig. Men det finns en otrolig vitalitet här. Det finns en rad faktorer som samarbetar. Om vi tittar här så befinner vi oss i ett direktionsrum. Bankdirektören Rudolf Peterson sitter här och jobbar. Och det är skojigt, för det är en gammal svenskättling. Kommer från Svenljunga. Han har släkt i Sävedalen utanför Göteborg. Well, Mr. Peterson, what is your opinion? What has made California so successful? You have created hundreds of thousands of new jobs in the last years. Is that the involvement of the banks, the Bank of America? It has had the support of the banks. And I think when you consider the history of this area, a relatively new one, which called for venturesomeness, whether it be the entrepreneur himself or his support in the banker. And of course, Bank of America is given credit for having pioneered shortly after the turn of the century in with the small farmer and the small merchant in this area. In other words, it was not particularly fashionable at that time for banks to bother with the small enterprise, be it in agriculture or be it in business. And that's where our growth came from. And however, by the time high technology and what we see now came along, we were not alone. By this time, our neighbors in the banking business had joined with us in taking a little more venturesome and imaginative approach to financing the young and growing enterprise. If we talk about the Japanese, who are, well, considered somewhere as a threat to America in high technology, the Japanese are working in closely knit groups. It is not the individual so much as the group action that That's gives correct. A result. I would say it's the other way around in America, isn't it? Very much here, it's the individual on his own. And he is, as capital requirements, and one might say technical requirements, knowledge calls for more diversification. You probably have more partnerships of two and three men because they each contribute something to an enterprise that calls for various a variety of knowledge and a variety of disciplines. If we are looking at Silicon Valley today, and when we read newspapers, we have nevertheless found that, well, there are defaults. The Osborne Computer, the Victor Company, and a lot of these people are, well, somewhat on the brink of disaster. But if you see the Silicon Valley as such, would you think that this is a phenomena that might influence the activities of the banks and so on? Or do you think that it will, so to say, balance itself out? Well, we have never had, at least out here, as this economy was getting underway, we have never had any assurance of success. And I can speak for this bank. We've made mistakes. We have financed young venturers in both agriculture and in distribution and in manufacturing who have failed. But that's a case of keeping it in proportion. If you don't take any losses, you're probably not doing a very constructive banking business. But that is the American entrepreneurial system. That's right. That's right. Now, talking about Sweden and America, there are Swedish companies, I might boast perhaps, but I say that they have a certain degree of high technology. They know their things and know how. But the marketing, the possibilities for a bigger market, is that where you come in?
I think that's a contribution we make. For instance, in the area of banking, we will readily acknowledge that when it comes to high technology, you've utilized high technology to a greater extent more efficiently and more effectively in your banking business than we have. Now, we hope to catch up and maybe do a little leapfrogging over. But be that as it may, you have in Astra, in the pharmaceutical field, you have in Ericsson, in this very communications, vital communications, knowledge that is well in the forefront. And as a result, you have something to, in these partnerships or joint ventures, to contribute to us by way of knowledge, and we certainly have a very sizable market to make it to place at the disposal of your technical developments. Allt är stort och väldigt i USA, särskilt inom bankvärlden. Men ska man vara ärlig så har lilla Sverige en hel del att ge. Och som direktör Pettersson uttryckte sig, Sverige är ett litet men högteknologiskt land. Och särskilt de svenska bankerna ligger oerhört långt framme när det gäller bankautomation. Så här finns uppslag för svenska initiativ. Passa på tillfället att exportera svenska idéer och lösningar till den amerikanska bankvärlden. $5 million in at six, Kenny. 28 spread. You're done. 28 spread. Right. We buy them. Thank you, sir. Bye bye. Did you hear me, Kenny? Okay, that was ONB. It's 28 spread, and I don't think they're going to do the trade unless it's a 32 spread. I know he bought some tent this morning at 4. Let's see, that should be 5-7. What is it now? That is Michael Richardson. Tell me, why is the dollar so high in value? Mainly we're looking at the dollar as being a safety currency for most people. With problems in the Middle East especially, which can erupt at any time, people feel they will be protected by holding US dollars. The interest rates are also very good for a return against most other European currencies. And that again persuades people that they should get the best return for their money and stay into the US dollar. What about the future of the dollar? What do you think is the projection of going up or going down, and how the interest rates? Well, interest rates are confusing everybody right now. We feel that there may be room for them to return upwards a little bit from this level, especially when we talk of the high budget deficits that we're looking at for the future. If they come under control, there could be a turnaround, and we may see the dollar rates come off a little bit more. But as far as the US dollar is concerned, it basically is overvalued if it's over, I think, 240. At 240, the dollar is still against the Deutschmark. Over 240 against the Deutschmark, I think we still have a very strong dollar. And most people are looking for it to be lower, and we're projecting around 240 level for the first quarter of next year. Well, I hope the same projection will go for the Swedish crown. That will rise together. Yes, the Swedish crown at the moment, at this time, is trading around 7.77. And the cross rate of approximately 3 crowns to the Deutschmark. But we're seeing that at a weak stage right now due to seasonal reasons, payments on deficits, interest payments, whatever. And we're expecting the crown to strengthen a little bit against the Deutschmark. Well, thank you very much for that. My pleasure. Okay. Runt omkring Stanford-universitetet, där det en gång fanns stuterier för uppfödning av travhästar, ligger ett grönt bälte av parkliknande områden. Försiktigt insprängda, skymta radioteleskop och observatorier. Annars utgörs området av pastorala nejder med en och annan joggare i landskapsbilden.
Det är ett stort universitet, över 3500 hektar, med 14 stora universitetsbyggnader, ett bibliotek med 33 000 böcker och med 1200 heltidsanställda professorer, över 6 000 olika akademiska kurser och med mer än 12 000 studenter här på universitetsområdet, på The Campus. Vi ska fråga en student, Charlie Jackson, hur har du finansierat dina studier här på Stanford? The first year I was here, I was under a fellowship, which was arranged by the department. And since then, I've been on a research contract with a government agency. So that has paid my tuition and given me a small living stipend. And how about your parents? Are they burned? My parents paid for my undergraduate education. Yes. And but since then, you are on your own. Since then, I'm on my own. Yes. Yes. Now, what's your becoming? What's your career to be? I think I'll be a research scientist or engineer. I'll probably work for a large corporation in research and development. And in what field? Mechanical engineering. Yes. The automobile industry, oil industry. Well, that means going to Detroit, perhaps? Perhaps. But you find it nice here, or is there very great pressure on you to succeed at Stanford? Oh, I think there's pressure at almost any good school. Although once you become a graduate student, I think more of the pressure is your own. You would like to perform to your best ability while you're at graduate school. Det är inte bara naturvetenskapliga ämnen på Stanford. Här finns en bred palett av studiemöjligheter i alla slags humaniora. Konst, musik, språk eller sociala ämnen. Vi har träffat Susanne Duggan, snart färdig filosofidoktor. Hur går det för dig, Susanne, att finansiera dina studier? As an undergraduate, I had some support from my family. I also had a loan, which I'm still paying off. And I worked constantly. I took many more classes than people would normally take. So that's helped speed things up a bit. As a graduate student, I have a half-time scholarship from the department, and I also work half-time as a researcher. So my time is taken up more than 100%. I'm working constantly. You're getting a little kickback to back to the university. So to speak, so yes. To speak. Well, do you think that the American student, here at Stanford, for example, is more conscious about cost and the way of living by having to finance, by having to ponder about these things, in comparison with a Swedish student who barely pays nothing? I think so. After having lived through my undergraduate years here at Stanford and certainly going through a second master's at the School of Education at Stanford and now working on my PhD, I feel somewhat like I'm a financial manager. I have scraped up money and borrowed money and worked it out with the departments, and you're always selling yourself to a research project or to a professor. In addition to that, the area around Stanford is very expensive to live in at a cost of, say, $300 or $400 to share an apartment, and that's not even a whole apartment. So the cost of living, in addition to all the books that you have to buy and everything, adds up to a lot, quite a lot. But you've become a full-blown citizen this way, not an isolated student. That's true, that's true. I think my parents will be very proud of me if ever I survive my doctorate here at Stanford. Många lovande ungdomar från den tredje världen skickas hit av sina land med alla expenser betalda. En rad amerikanska studenter har handplockats redan som förstaårsakademiker av storindustrin och öronmärks för en kommande forskarkarriär, också med allt betalt. Och här är Thomas Leiser från Linköping. Hur kom du till Stanford? Ja, det är Linköpings tekniska högskola. De har ett utbildningsprogram med Stanford University. Ja. Och varje år får två stycken nya studenter åka över hit. Och jag hade turen. Vi pratade tidigare om pengar och sa att det kostade 7 × 9, 63 000 kronor här per år. Men det har du klarat undan genom utbytet då? Ja, policyn från Linköpings sida är att de som kommer utomlands och studerar, det ska inte vara någon i princip ingen skillnad mellan att studera utomlands då och studera hemma. Så eftersom inte vi betalar några avgifter hemma i Sverige så får de betala allt. Det är ju väldigt förmånligt, men det krävs ju då att du har lite betyg i bakfickan. Ja. Och det hade du? Tydligen så var det tillräckligt, jag vet inte. Säg Thomas, om du nu jämför med Sverige och USA, motiveringen bland studenterna. Det måste väl vara en helt annan takt här över? Jo,
Det märks ganska klart att studenterna är mycket studiemotiverade. Men på samma gång så är de väldigt vidsynt också på något vis. Det är mycket lätt att få kontakt med studenter utanför sitt eget departement och alltid vilja att diskutera och penetrera olika saker. Och trycket som du har på dig från universitetet, hur känns det om du jämför med det tryck du hade i Linköping? Att du ska verkligen komma iväg med bra betyg? Ja, jag har inte känt så mycket tryck från universitetet. Det är mera man vill göra bra från sig själv då. Och det har ju varit en viss skillnad på undervisningen här jämfört med hemma. På vad sätt då? Det blir enbart föreläsningar här. På Linköping så hade vi lektioner, räkneövningar också. Och istället så finns det hemuppgifter här som varje vecka då, och de betygsätts hela tiden. Så examinationen är mycket mer utspridd här. Och det har fått med sig att en kontinuerlig press över en hel läsperiod här. Har man tagit sin doktorsexamen vid Stanford så är i princip alla vägar öppna i USA och flera andra länder. Nobelpriserna har praktiskt taget regnat över Stanford. Inte minst den äran har gett Stanford mycket högt status. Över 2000 utländska studenter från 94 olika länder har dragits hit. Runt omkring själva universitetsområdet har det vuxit upp en rad vetenskapliga institutioner. Och en av de intressantaste är SLAC, Stanford Linear Accelerator. Ett jättelikt instrument för att undersöka världsalltets minsta komponenter. De virvlande partiklarna inne i atomerna. Jag ska be att få presentera professor Stig Hagström. Det var roligt att få träffa dig här i Kalifornien. Vi spelade in det här, det var i slutet av oktober i fjol och ja, vad ska vi säga, att det är 25 grader varmt. Ja. Det är ett härligt väder. Jag förstår att vädret gör väldigt mycket för arbetstillfredsställelsen, eller hur? Jo, det är en bidragande orsak till att stämningen är som den är här. Men det är inte bara det klimatiska vädret och solskinsan skinner, utan det är också många andra faktorer som gör att det här området är ett spännande område. Men alla de här faktorerna, de adderas till varandra och ger en nästan optimal arbetssituation, eller hur? Ja, det skulle jag säga att åtminstone personligt så har jag inte hittat något annat ställe på jorden där man kan säga att alla de här positiva faktorerna har kommit tillsammans inom ett område. Både när det gäller geografi, vädret, men också det intellektuella klimatet som råder här. Och kopplingen mellan vetenskap och teknik som har vuxit fram just i det här området. Stig, vill du ge mig en liten uppfattning om vad som pågår här under oss? Ja, vi är på det som kallas för SLAC, som står för Stanford Linear Accelerator Center. Och huvudmaskinen här, det är den som vi ser här i bakgrunden. Det är den ungefär 3,5 kilometer långa elektronacceleratorn. Det var den som jag trodde var dräneringsrör. Ja, det stämmer. Och själva acceleratorn ligger under jord, så att det vi ser i själva tunneln, det är alla ledningar och alla kraftförsörjningsaggregat som måste till. Den byggdes för ungefär 20 år sedan. 1962 började man bygga den och man hade de första elektronerna 1965. Det är alltså elektroner som man accelererar, och det är det som gör också att man har den linjär, att man har den rak. Det finns motsvarande stora acceleratorer på andra ställen i världen. I Europa så finns det CERN, men de är alla böjda så att säga, de är alla i form av en cirkel. Men det beror på att där accelererar man mycket tyngre partiklar, typ protoner. När man ska accelerera en sån lätt partikel som elektronen, då har man problemet att om man skulle böja den, då skickar den ut elektromagnetisk strålning. Och i och med att den skickar ut sån elektromagnetisk strålning så förlorar den energi. Och det gör att man kan inte accelerera elektroner upp till särskilt höga energier utan att de här strålningsförlusterna tar över. Och det gör att man har en rak på det här sättet istället. Du är ju forskningschef här på Xerox som är granne med SLAC. Och ni har också projekt här, eller hur? Ja, det stämmer. Det var egentligen på det sättet som jag kom till Xerox. Det var att jag tillbringade ett sabbatsår här. Jag var professor i fysik i Linköping på Tekniska högskolan där. Och då startade ett projekt här på Stanford som kallas för Stanford Synchronous Radiation Laboratory. Och där man just utnyttjar den här elektromagnetiska strålningen man får om man böjer elektronerna.
Xerox hade samtidigt intresse av att knyta an sin forskning till universitetsforskning på Stanford, så att man bedrev ett samarbetsprojekt med Stanford. Och det var det samarbetsprojektet som gjorde att jag fick anknytning både till Stanford och Xerox, och så småningom så kom jag över helt till Xerox här. Man kan väl säga att det här med acceleratorer, det har ju varit ett instrument för att studera atomernas inre värld. Samspelet mellan olika mindre partiklar i ett litet mikrouniversum som vi inte kan se annars. Men det har fått en massa andra, mera praktiska användningsområden, eller hur? Ja, det stämmer. Och det är fortfarande så att huvuddelen av forskningsprogrammet här på SLAC, det har att göra med elementarpartiklar, som du säger, att komma underfund med hur de minsta partiklarna uppför sig, hur är materien uppbyggd. Och det är, kan man säga, den gamla filosofiska frågan, det är nämligen hur kan man hela tiden dela upp materien i mindre och mindre partiklar. Fram till kvarken. Ja, just det. Och det har nästan kommit på det filosofiska planet, nämligen detta att är det kontinuerligt eller är det... Finns det en allra minsta bit, va? Mm. Och den minsta biten, det är kvarken nu då. Men jag nämnde tidigare om att om man böjer av en elektron och låter den gå i en cirkelformig bana, så skickar den ut elektromagnetisk strålning. Elektromagnetisk strålning, det är till exempel solljuset, och det är radiovågor, det är röntgenstrålar. Det är alltså den strålning som vi är helt beroende av på jorden för livet, att fortleva. Men också kanske den viktigaste den viktigaste tekniken vi har att undersöka materien. Det här strålningen som man får om man låter elektroner gå runt i en cirkelbana, det kallas för synkrotronstrålning. Och den har den egenskapen att den skickar ut ljus inom alla våglängder, från mycket hård röntgenstrålning till mjuk röntgen, ultraviolett strålning, synligt ljus, infraröd strålning, i ett vad vi kallar för ett kontinuerligt spektrum. Samtidigt så är det mycket intensiv strålning. En av delarna här nere i målområdet, det är en så kallad lagringsring, där man tar elektroner från den här linjära acceleratorn och låter dem gå runt i en cirkelformig bana. Samtidigt så låter man en annan partikel som heter positron, som är en positivt laddad elektron, gå runt åt andra hållet, och så försöker man få de här elektronerna och positronerna att kollidera med varandra. Det är högenergifysikernas experiment. Men samtidigt när de här elektronerna och positronerna går runt, så skickar man alltså ut, får man ut den här synkrotronstrålningen. Intensiteten på den är den starkaste ljuskällan på jorden. Här nere nu så skickar man alltså ut elektromagnetisk strålning som är mycket starkare än solljuset, som är mycket starkare än den starkaste röntgengeneratorer man har någonstans. Så världens starkaste ljuskälla har vi här, ja. Tyvärr har en smula oro uppstått vid SLAC, eftersom militären vill bygga en speciell testbana för att studera verkan av kärnvapen. Men Stanford har i princip aldrig velat engagera sig i militär forskning. Civila forskningsprojekt har varit principiellt kostnadsfria, bara industrierna har fått betala. Nu vill Pentagon gå in med 45 miljoner kronor till att börja med. Forskning av det här slaget har bedrivits här och vid andra acceleratorer, som till exempel vid CERN i Genève, och har blivit allt intressantare för rustningsindustrin, eftersom den här tekniken i viss mån ligger till grund för de så kallade partikelvapnen, som i rymden ska kunna skjuta sönder satelliter med dödande strålar. Och det här är alltså ett typiskt amerikanskt projekt där man arbetar snabbt för att nå snabba resultat. Och den ligger nu mitt i det som vi kallar Silicon Valley. Om vi tittar på Silicon Valley som företeelse idag, sker det fortfarande expansion? Är det fortfarande den här snabba? Ja, det är det. Det är väl något av ett under kanske, att man tycker att någonstans så måste det stanna av då. Ja. Men det märkliga är att vi fortfarande inte ser någon avslappning. Det är faktiskt så att elektronikindustrin idag arbetar på högtryck här. Och ett område är just det område som vi är intresserade av att titta på här, nämligen med halvledare, nya former av halvledare, typ galliumarsenid. Men även kisel är fortfarande det viktigaste halvledarmaterialet. Men för att
halvledarindustrin ska fortsätta att utveckla teknologin, så måste man krympa ner dimensionerna. Man måste få fler och fler transistorer på det här lilla kiselämnet. Och det är det som Xerox intresse i det här projektet, att det är ett utmärkt sätt att titta på det. Men om vi tittar på utvecklingen i Silicon Valley här, så som jag nämnde, så ser vi ett väldigt kraftigt uppsving för närvarande. Och teknologiskt det intressanta som sker nu, det är en sammanförning av elektronik, dataindustrin och teleindustrin, där man alltså för ihop datorer och kommunikation. Och det är många företag som växer upp omkring det ämnet här. I hela Bay Area, som vi kallar här, San Francisco-området, så bor det ungefär 5-6 miljoner människor, så det är något mindre än i Sverige. Och under de närmaste åren så räknar man bara i Silicon Valley, som är ungefär någon kvadratmil eller ett par kvadratmil stor, kommer att skapas 45 000 nya jobb på grund av den här expansionen som vi ser inom elektronikindustrin. Genom att Slack-acceleratorn är spikrak är den unik i världen. Sedan de första experimenten 1974 har gruppen forskare ökat snabbt. 1980 var 281 projekt anmälda med över 400 forskare från USA och 10 utländska länder. Bara ett stenkast från acceleratorn ligger ett annat område som är minst lika intressant för forskarna. Sand Hill Road med sina hundratals privatbankirer. Det är här som de snabba pengarna kommer. De pengar som behövs i det ögonblick som de framgångsrik forskare har tagit beslutet att förvandla sin forskning till en industri som man kan tjäna pengar på. Det är en internationell skara, och bland dem hittar vi en framgångsrik ung norrman. Ja, det här är Dag Tellefsen. Det låter ju norskt och det stämmer, va? Ja, jag är norrman. Född i? Oslo. Och en ny emigrant till USA. En ny emigrant som har kommit rakt in i venture capital-societeten, höll jag på att säga, i närheten av Stanford-universitetet. Vi sitter in på gården här på det berömda Sand Hill Road. Det är därifrån pengarna kommer, och det är härifrån som man hjälper de som vill etablera sig och komma upp sig. Förklara nu för mig först här. Venture capital, detta uttryck som vi inte har någon bra översättning för i svenskan. Hur skiljer vi det från, låt oss säga, ett vanligt banklån? Ja, det är klart att man opererar på en risikabel tid i ett firmas startperiode. Och därför så köper man in och blir medägare i firma. Och på den måten kan man säga att det är en venture, en risiko, men också en adventure. Det är möjligt att uppbyggningen till en kraftig succé och därför en ekonomisk vinst. Detta är inte något en bank kan göra. Banken går in, de garanterar i en eller annan måte och tar sitt lån ut och får en ränta för det. Men man kan säga, alltså, det väsentliga är här att den som ger venture capital pengar, han går också in i firman och liksom har betydligt mera inflytande och intresse av den än en bank har. Absolut, det är en väldigt engagerad aktivitet. Vi blir partner på många sätt med entreprenörteamen som startar ut. Så vi sitter i styret. Vi mötes cirka var månad i dessa firmane. Vi är på telefonen en gång i uken. Alla allvarliga betyg, beslutning som har att göra med anställning av människor, marknadsrättningar, förändringar i de upprinnliga planerna, de är vi involverade i. Vi hörde av professor Stig Hagström på Xerox här att Silicon Valley, som har varit en sån fantastisk framgång, inte bara för Kalifornien utan för hela USA, för hela företagsamheten som sådan i den fria världen, den stagnerar sannoliken inte utan håller på att gå vidare. Han talade om 65 000 nya jobb nu framöver. Ja, det är en fantastisk effekt som kommer ut av professionell venture capital, och något som en värre ekonomi skulle kunna märka ganska kraftigt. Jag fant lite statistik för detta intervju som jag skulle dela med dig, och det berättar om i 70 åren här i USA, hvor 200 miljoner dollar var studerat, dens gång och effekt i ekonomin. Resultatet var för dessa 200 miljoner dollar, de gick in och var med på att starta 72 nya företag. Så det var första tingen som 72 nya företag kom ut av detta här. Men i dem så har man idag 130 000 nya arbetsplatser. Det var det man skapade, ja, genom den insatsen av de pengarna. Ja, det är det.
Nummer två, det är över 100 miljoner dollar i skatteunderlag ja. Per år idag som ett resultat av det samma. Så det är vad staten Kalifornien får? Federala mer än staten. Aha. Federala, alltså statsskatt som man skulle betala in. Men det sista det var att 350 miljoner dollar i intäkt för den individuella beskattning från dessa anställda på grundlag av deras intäkt som de har haft vid att vara anställda i dessa företag. Så det är en enorm ekonomisk multiplikator. Men om vi säger nu, för dessa 200 miljoner dollar som man satsade, hur mycket sålde man då? Ja, det är ett enormt tal. Vi snackar här om 6 vad heter det? Miljarder. Miljard, 6 miljarder. Ja, 6 billion in English. 6 biljoner dollar, slik vi ser det. Ja, 6 miljarder. Det är ett enormt tal. Och av det så var det export alene, den komponenten av exporten var 900 miljoner dollar av den totala biten på 6 biljoner. Det är enormt stora tal och det visar att hvis man placerar det i dessa raskt utvecklande firmar. Och det är ett tal som refererar till 200 miljoner dollar investerat, så har det fått på gång en enorm växt i ekonomin och alla dess effekter som kommer med. Och då kan man liksom dra en konklusion av det här, för låt oss säga om vi talar om svenska eller norska förhållanden, att det är inte så säkert att man ska satsa på de där jättestora företagen, utan att man ska hjälpa till att skapa de små företagen, snabbt få dem på fötter. Ja. Jag tror det är ett intressant område för politikerna och för finansgrupperna i Sverige, i de mindre länder som är upptatt av hur man stimulerar ekonomin, hur man stimulerar till nya arbetskrafter. Man ska se på hur man kan stimulera de nya, de yngre, de små firmarna och få dem på gång upp. Så jag tror att en väldigt viktig sak är att politiker och ekonomer i Sverige, de ska resa hit. Träffa dig och dina kollegor och se hur det fungerar. Ja, de ska också träffa sina kollegor, det vill säga politikerna här. Mm. Så ska de se att här är detta förstått till ett punkt där man tar det som en del av det systemet vi kallar det amerikanska system. Man ska inte kunna exportera allt ut härifrån, men det finns en variant som går bra, tror jag, för Skandinavia, för de skandinaviska länderna. Och som i sin form skulle kunna ge lika lovande och goda och starka resultat för ekonomin hemma. För vi är trots allt små, väldigt välutdannade land, väldigt högt ekonomisk, väldigt högt akademisk utbildning. Och det är trots allt för allt detta start. Problemet vi idag med Silicon Valley är att det börjar bli lite ont om riktiga förmågor för de framgångsrika företagens expansion. IBM löste det här mycket tidigt i sin historia genom att etablera sig bland annat i Paris och Stuttgart. Och nu är Hewlett Packard på väg till Bristol i England där man kan suga åt sig all akademisk och teknisk kunnighet i Storbritannien. Ja, när man är här i Silicon Valley och ser denna enorma anhopning av företag så finns det ju de som säger att den här utvecklingen här med massa företag, den kanske kommer att följa samma linje som bilindustrin i USA. Det vill säga att om en 10-15 år kanske det bara finns en 5 stycken och de största företagen. Idag IBM, idag Hewlett Packard och en del andra. Och det här är väl ett typiskt exempel just på den moderna utvecklingen av hemdatorer. Den här är liksom lite mera för affärsmän. Och det som är styrkan med de amerikanska stora företagen är att de har resurser att skaffa mjukvara, som man säger, det vill säga program. Inte bara själva datorn utan också de program man ska stoppa in. Och det är väl väldigt många som har missat på den punkten att man har nog byggt en dator men man har inte haft några bra program. Och det är väl det som är just giganternas styrka här borta i USA. Det här är alltså ett färdigt program. En liten diskett som ser ut så här stoppas in i datorn och sedan så kan man då använda den. Den här är ju försedd med ett stort klaviatur, en stor alfanumerisk bord här där man kan trycka ner allting. Men det fina är här att man har börjat tillämpa den här trycktekniken på rutan så att till exempel jag kan trycka där så får jag ett antal punkter. Och på det här sättet så kan jag till exempel konstruera en byggnad eller så. Kanske rent av, vad ska vi säga, ett nytt operahus istället för Stora Teatern i Göteborg. Så vi tar bara och sätter ihop de här punkterna, var den nu ska ligga någonstans i stan. Så här. Jaha, och där kanske vi ska ha en punkt också. Och så säger vi till datorn, varsågod och bygg. Och så bygger datorn ihop och vi får en vacker konsertbyggnad på det här sättet.
Den moderna elektroniken har ju blivit allt mindre och det ger mycket större minnesbankar i de nya datorerna. Möjligheter att rita upp bilder förutom siffror och bokstäver. Den möjligheten har ökat. Se här en vacker fjäril som växer fram på skärmen. Man kan välja ett annat program, här till exempel ett elektroniskt kortregister. Trycker man på en plats på rutan så rullar registret åt ena hållet. Och trycker man på en annan plats så rullar det åt det andra. Trycker man ytterligare får man fram uppgifter på personer, om bilar, om böcker, vad ni vill, med allt fler detaljer. Det är som att plocka någonting ur en rad kinesiska askar. Den här datorn har märkliga egenskaper genom att man kan plocka i programmen. Och så kan man genom att trycka på rutan få upp till exempel det här som vi väljer. Helt enkelt en vanlig vetenskaplig räknedosa som man normalt har i handen. Den kan vi få upp på själva tv-skärmen. Den kommer strax. Datorn letar efter den i sitt minne. Och vad värre, alla räknedosans egna program kan man använda bara genom att trycka på skärmen. Så här kommer den. Och vi kan ju roa oss nu med att räkna lite först. Slå in ett tal och dividera det med 12,33. Så där. Och resultatet ska bli 1,3 och det kommer i överkanten av tv-skärmen. Och vi kan låta datorn dra roten ur 15,569 och fortsätta med alla tal, alla rotutdragningar till att man kommer till 1. Så här åker rötterna ur så det visslar om det. Vid ettan får vi hjälpa datorn att stanna. Ja, här ifrån Berkeley-universitetets fantastiska utsikt över Bayen och Golden Gate-bron så slutar vi för ikväll. Och jag tror minsann att våren har börjat komma redan i Kalifornien. Det kan ju kännas skönt att se lite spirande grönska nu här mitt i den kalla svenska vintern. Nu kommer vi tillbaks i slutet av februari, också på en söndag kväll. Och då ska vi berätta lite om denna envig som USA och Japan är involverade i när det gäller att få fram de nya intelligenta datorerna. Möjligheten att kunna göra alla bitar ännu mindre. Och vi ska till och med göra ett besök inne på ett ganska hemligt sånt här laboratorium som ägs av IBM i San Jose och se hur man kan lägga två stycken elektriska ledningar på en kvarts tusendels millimeter från varandra. Ja, kanske ännu närmare. Man kanske snart inne på dimensioner som motsvarar nerverna i vår egen hjärna. Men mer om det nästa gång. Ikväll så säger jag tack så mycket för att ni tittade.